Då är vi framme vid den där frågan som intervjun där. Ah. Vilka människor du tyckte bäst om, och då svarade du det att det är människor som inte är rädda att göra bort sig. Ja, just svarade det. Ja. Den ligger med det du sa nu då. Ja, visst det är... Alltså, man ska göra bort så det ska man ju liksom, det kan vara en fördel att kunna göra bort det, för det kan vara någonting som är bra istället. Alltså, man gör en trevlig sak och det, alltså, och står för det att ja, men jag är sån bara, jag kan inte vara bättre. Alltså, därför så... Ja, och sen är det ju det att den som är rädd att göra bort det, han är förhindrad att prestera sitt bästa också. Ja, just det. Och det har du rätt i. Så jag tycker det skulle finnas lite mer av det i både i massmedia och överallt, att det skulle inte vara så absolut perfekt allting, alltså, utan det skulle få lov att bli lite fel ibland, för det är helt naturligt, alltså, att felen kan vara det rätta ibland också, till och med. Ja, du kommer väl ihåg i tv den där flickan, nu har jag gjort bort mig igen. Ja, just det. Jag fick en väldig framgång. Ja. Genom sitt erkännande. Ja, just det. Vi hade ju nu till och med i Eurovisionslagen. Vad heter hon? Konferensiären. Ja, just det. Lindfors, ja. Hon är ju en sån människa som är en glad människa som vågar att vara sig själv egentligen. Och tycker det är väldigt roligt att vara sig. Så hon spelar ju hela publiken ett spratt på det viset att hon tappar klänningen som... Folk trodde att det var ju förskräckligt, men de visar att man kan göra allting som blir en bra sak sen, alltså. Ja. Om man gör på rätt sätt. Alltså. Ska vi ta ett jättekliv nu ifrån det här vid Lindfors och tala om lite om dina tankar om liv och död, som du också hade framme i intervjun där. Du menar att döden är en illusion, säger du? Ja, det är det i allra högsta grad. Alltså. För att, jag kan säga i alla fall för mig så finns inte döden. Utan det är bara en födelse till till nya världar igen. Alltså. Man existerar så att säga hela tiden. Alltså. Man kan aldrig bli bort utan sitt eget medvetande. Alltså sitt högre medvetande. Vi har många medvetande inom oss. Alltså. Och det fortsätter. Och vi fortsätter att tjäna vår fader, skulle jag vilja säga. Som vi gör nu här. Alltså. Nu är vi här i denna kroppen för att vi ska kunna röra oss på denna planet här nu. Och det passar ju väldigt bra för att om vi ska rumstera om lite grann så kan vi inte göra det med andra kroppar, för då kan vi inte röra någonting här. Men det är viktigt det vi gör här också nu, fast ibland gör vi en massa som är fel, som vi tycker är fel, men det kan ändå bli rätt i det stora hela. Ja, det innebär ju att du i tror på kärnan i Bibeln där, alltså att vår fysiska död den övergår i en högre livsnivå, kan man väl kalla. Det behöver man inte tro på själavandring för den skull, utan det är helt enkelt ett sätt att försöka lösa det stora mysteriet som vi aldrig kan lösa egentligen. Alltså det här med själavandring och allt det här, det tror jag har kommit till en väldigt sned sak, för många tänker nog lite helt, jag vet inte hur man ska säga, de tänker kanske lite låst på det viset, för att om man säger träet själv här till exempel, om man nu går in på skogen här, så har den en andlig kropp den också. Och det är ju den andliga kroppen som manifesterar sig här. Utan den andliga kroppen så finns inte träet heller. Den kommer alltid inifrån den andliga kroppen, samma som vi existerar genom den andliga kroppen som vi bär med oss egentligen. Och det vill jag inte kalla för direkt själavandring, utan hela tiden utvecklas vi både andligt och fysiskt egentligen. Att vi är alltså en bit utav, var och en bit av natursjälen, liksom allt levande som man säger, och kanske även det döda, det vet vi inte. Ja. Men det är ju inte bara naturfolken eller som lever i den där tron att det är ett träd har en själ. Utan det har jag läst om en vetenskapsman, om han var engelsman eller amerikanare kan jag inte säga, kanske en schweizare, som helt enkelt när han gick i skogen så
kramade han om träd. Mm. Han hade funnit att det var någonting där som stämde ihop med honom själv. Jo då, det är alldeles riktigt. Vi har ju faktiskt experiment med till exempel som blommor. De har gjort med en vad ska vi säga, det så kallad lögndetektor. De har använt, men då har de liksom provat med att om de gör en blomma illa så reagerar de väldigt rädda, eller de tänker en tanke att de vill göra skadan och så reagerar det på ögonblicket. Alltså. Så det har visat att växterna reagerar på våra tankar egentligen. Och det är faktiskt vetenskapligt bevisat med det nu. Så att, och vi har ju alltså sådana saker med nu som Kelia-metoderna, så man kan fotografera blad och allting. Alltså då ser man en strålglans runt om, alltså i olika färger där också. Ja, just det. Så att det visar att det finns mer i varje del alltså. Och det är redan bevisat. Alltså, så därför så... Bara vi kommer fram till nog känsliga instrument. Ja, och då börjar vi ju närma oss en viss kärna. Ungefär samma som allting har ett sken kring sig i olika färger som vi kallar för aura. Och det finns ju alltså människor som kan se detta. Och det kan man ju också mäta. Så med tiden så får vi vetenskap bevisa detta också. Ja. Som en sammanfattning av dina tankar här. Nu hörde jag att du hade skrivit en dikt häromdagen. Ja. Skulle passa att du läste upp den, för den, jag tycker den ger i ett svep alltså hela din livsfilosofi och tankar om natursjäl och så vidare. Det ser jag gärna göra. Så du kan läsa och den kom till en... Jag vaknade mitt på natten och fick en tanke att jag skulle skriva ner de här tankarna, och då blir det den här dikten med. Ja, jag skrev en dikt här om natten som jag kallar för Du som är. Du som är den pulserande energin och är ljus och mörker. Du som leder alla stjärnor och galaxer och har hela universum i din hand. Du som är mikrokosmos oändlighet och är livet själv. Dig vill jag med vördnad kalla den allomfattande kärleken. Du som är den lilla blomman och den lilla myggan i sommarkvällen. Du som är den lilla människan och det stora trädet i hagen. Du som är den lilla stenen och det blånande bergen bortom skogarna. Dig vill jag med ödmjukhet kalla livets outtömliga brunn. Du som är den lilla daggdroppen som blänker i morgonsolen. Du som är varje fisk i havet och alla djur och fåglar på vår jord. Du som är det stora medvetandet utom tid och rum. Dig vill jag med tacksamhet tjäna i all evighet. Ty när alla okunnighetens fjäll har fallit från våra ögon, då är du den allomfattande kärleken, vår Gud och Fader.